Hej och välkomna ska ni vara till Frihetsnytt och nyhetsanalysen. Idag ska vi ta upp ett brännande hett ämne. Politiker, höga beslutsfattare samlas i Bryssel. Berätta, varför gör de det och vilka är det? Det är ett EU-toppmöte där man bland annat ska diskutera det här stora stödpaketet till Ukraina. Och det är ju regeringschefer från alla EUs medlemsländer. Det är bland annat statsminister Ulf Kristersson, president Emmanuel Macron och Ungerns premiärminister Viktor Orbán. Samtidigt så är det en annan grupp, massor av människor som samlas där nere. Vilka är det och varför gör de det? Det är bönderna, framförallt från Belgien. Men det finns representanter från hela Europa som samlas just nu utanför EU-parlamentet. Vilka länder är det som de här bönderna kommer ifrån? Alltså det är, dels är det ju Belgien, det är, men det är också Spanien, det är Tyskland, det är Frankrike. Det ska också vara från både Italien och Polen och Rumänien också. Och vad vill de här bönderna? Vad är det de vill åstadkomma? Det som har varit gemensamt i alla de här bondeprotesterna som vi har sett är ett motstånd mot planerna på att ta bort subventionerna för jordbruksdiesel som de måste ha till sina jordbruksmaskiner. Men det är också att man vill se ett slut på importen av livsmedel från framförallt Sydamerika. För det leder till att då måste de måste pressa sina priser och gå med förlust. Och vad är det för resultat de här bönderna har åstadkommit hittills genom sina protester? Det är framförallt i Frankrike som de har tvingat premiärminister Gabriel Attal att gå med på flera av deras krav. Men det finns en politiker som stöttar bönderna helhjärtat. Vem är det och varför gör han det? Det är den enda regeringschef som på allvar har utmanat EUs maktambitioner och makteliten i Bryssel. Och det är Ungerns premiärminister Viktor Orbán. Om du skulle beskriva situationen i Bryssel nu, hur ser det ut? Vad gör bönderna? Det är smått kaosartat men ändå på ett ordnat sätt från böndernas sida. De, det är tusentals människor som har samlats där, hela stan ska vara full med traktorer. De kastar sten och ägg på EU-parlamentets byggnad, de dumpar högar med gödsel utanför och tänder eld på det. Alltså det är, de visar verkligen fulla graden av sin, sin vrede. Ja, vi ser ju bilden här. Det här är en bild på Bryssel, massa traktorer runt omkring, och Hur de spyr sin gödsel eller vad det nu är på den här byggnaden. Och det är det här som bönderna på något sätt representerade för hur bönderna ser på Bryssel idag. Och ni som lyssnar på det här programmet, gå gärna in och kommentera. Vad tycker ni om den här eh, protesten som bönderna nu genomför? Och eh, kan de göra någonting annorlunda, någonting ännu bättre? Gå gärna in och kommentera som sagt var. Hur många traktorer är det som finns på plats? Enligt Reuters ska det vara över 1300 som fyller upp gatorna. Och det har ju lett till stora störningar i trafiken och det är ju ingenting som makten kan ignorera. Och Vad tror du att resultatet kan bli av de här protesterna på lite längre sikt? För det är faktiskt vad jag förstår första gången som man samlas från så många olika länder. Tidigare har det ju varit Mest i ett land man har protesterat men nu är det allihopa tillsammans. Det är väldigt unikt där, just eftersom de tidigare har de alltid riktat sig primärt mot sina egna regeringar. Det är först nu som de går upp och riktar sig mot EU. Vi har sett i varje enskilt land hur livrädda regeringarna är. Och Vi har även märkt av att de är riktigt skraja i EU-parlamentet. Det är redan nu som man pratar om att man ska börja begränsa importen av livsmedel från Ukraina. Och det är alltså samma land som, vi pratar, som man pratar om att vi måste stödja på alla sätt och vis. Tack så jättemycket Viktor och tack till er lyssnare som var med oss idag på den här nyhetsanalysen. Snälla, snälla, lyssna på vad jag säger. Frihetsnytt kan existera tack vare att det är ett litet antal människor som varje månad ger gåvor via swishen bland annat. Var en utav dem som ger sådana här gåvor, för det är så som vi möjliggör en bra nyhetssida. Det spelar ingen roll om det är ett litet bidrag. Det är bättre med ett litet bidrag än inget bidrag alls. Och till er som har bidragit, tack så otroligt mycket. Jag tackar verkligen från hela hjärtat. För det är det som möjliggör för oss att det överhuvudtaget kunna existera. Så sätt in ett Swish-bidrag. Tack på förhand.